Hallå! Mitt namn är Jörgen och jag kommer från Televerket. Har du tid en stund? Nej, jag är upptagen. Vad gör du då? Slår in paket. Ah, perfekt! Om jag bara kan få visa dig. Nej, men alltså, jag är verkligen upptagen. Ja, men det här går fort. Och det är värt det. Du har aldrig sett något liknande, det kan jag lova. Se här. Jag har alla sorter. Fiskar, hasch, kockar, vad är det här? Poethasch. Han var ung och han aldrig lärde sig flyga med egna vingar. Dvärghasch. Frönt. Agathe Christie. Oh dear friend, I must tell you about this book that I just wrote. I got another book that I wrote, 10 Smart Nigger Boys. I'm Agatha Christie and I wrote that book. I don't think so. I am Christie. This book is mine. I just... And that book is mine. Give it back to me. That book. Give me the book. I'm Agatha Christie. Helt... helt ofattbart alltså. Jag sa ju det. Men... jag har någonting alldeles speciellt här. Bara för dig. Vad är det för något då? Dig självars. Det är självars. Vad är det för något? Testa så får du se. God jul!